Alltså jag tänkte exempelvis på det här med inkomstförsäkring. Det är lite osäkert på jobbet just nu och... Vet du, nu vill jag att vi provar en sak tillsammans. Vi ska låta själen fnissa. Försök kittla själen. Kittla den. Killikillikillikill. Molly, kittla själen. Försök. Killikillikillikill, Molly. Kill, kill, kill. Försök då, Molly. Jag kittlar själen.